Alltså vilken konsistens. Är det lite besviken? Ja. Det ska vara så vansinnigt gott så folk trillar av stolarna. Men gud. Är den här 40%? Nej. Nej men det här är jättegott. Ja. Jag måste nog ta lite vatten in. Ja, jag kan ta lite. Vad håller de på med där, Town Under? Är jag inte lite blek idag? Nej, du är aldrig blek. Visste du förresten att rödhåriga personer är så bleka och känslig för solen så att unikt för rödhåriga personer är att man producerar eget D-vitamin. Jaså? Ja. Hur coolt är inte det? Ja, det visste jag inte. Nej, så är du rödhårig person då ska du veta att du kommer klara dig rätt så bra i de mörka årstiderna. Ja, men det är klart, det är ju som en solstrål, det är klart du uttänker. Ja, men jag tror att den här blekheten beror lite grann på dagens... Vi har liksom avdelning äckel här idag. Nej, det är inte äckel. Nej, det är din förutsättning. Ja, det är en riktig Patrik-lucka det här. Oh my god. Ska vi börja med att öppna dagens lucka? Vad har vi idag? Det börjar närma sig. Lucka 20. Ja. Och mörker den alltså. Bra. Det gillar vi. Ja. Vad står det? HR. Formen. HR formen. Ja. Ja, det är någon lakrisslakris. Så det är det karamellt med salt. Och mörk choklad. Choklad. Mm. De är liksom chokladdoppade. Ja. Men också fudgekola inuti. Mm. De var inte alls lakris. Nej. Men vad de smakar riktigt, det var lite svårt. De var ganska goda. Kola är inte mer choklad. Ja. Jo. Ja, men... Jag känner liksom ingen tydlig chokladsmak. Nej. Marschokladen känner jag. Känner du av den? Nej, inte jättemycket. Mm. Men ja, god. Ja. Ja, idag då. Då har vi. Alltså, våran son, han älskar vitlök. Han älskar vitlök så mycket. Och det gör väl i och för sig vi också. Ja. Men han älskar vitlök på en nivå som är ja, rätt så långt ifrån våran. Ja. Och så sa han... då de kom hem från Japan, att de här chipsen smakar så mycket vitlök så att även han storknade. Mm. Ja, det ska bli så gott att testa de här, verkligen. Ja. Och sen har vi, det här är väl kanske inte fullt så äckligt. Det här var några various... Den heter Jokan Ica. Assorted squid parts in sweet vinegar. Okej. Okay. Det är till en väldigt gammal traditionell snack. Tradition, Japanese. Ja, tradition. Ja. Och sen har vi, då hoppar vi över till andra sidan. Amerikanskt, alltså my god. Mm. Macaroni and cheese gummies. Undrar om de smakar macaroni and cheese. Men ska göra det. Ska de? Ja. Ha, okej. Okay. Och så då det grand finale. Mm. Ja, det här är rostade larver. Mm. Hmm. Smoky hot. Ja. Ja, det här låter så fruktansvärt äckligt alltså. Vilket vill du börja med eftersom det är Patrik-tema? Jag tänker att vi tar vitlökschipsen sist för att de förstör smaken säkert för allt annat. Okej. Okay. Tänkte jag. Men vi kan väl börja med larverna, som är mest spännande på. Vill du ta en sniff? Nej tack. Nej tack.
inte så mycket. Nej. Men fy, men fy, alltså så fruktansvärt äckligt alltså. Jag vet inte om alltså, man kan se den här. Åh, där är huvudet med fötterna, alltså nej, varför gör man sånt här? Okej. Kör vi. Ja. Det smakar som man tuggar på ett frö eller på en nagel eller någonting. Jaha. Du har inte så... Du smakar som man tuggar på någon typ... Jag vet inte vad. Ja, som ett frö eller ja, en tunn nagel ja. Eller någonting. Nej, inte nagel, lite så, ja, men vet du vad? Sån här pop. Kornfrön. Då man får de här skalen liksom som blir över. Lite så känns det med munnen, fast kanske lite mjällare. Mm, jag tycker mer som vad heter de här små fröna som är på hamburgerbröd. Sesamfrön. Uh-huh. Ungefär lite grann som den konsistensen. Mm-hmm. Ja. Ja, men då vet jag. God. Ja, nej men de har ju fegat med kryddorna. De skulle ju ha kryddat dem jag mycket, tog lite, mycket mer. De är ganska starka. Ja, jag känner jag, jag tog en ja. Ja. Jag kan inte rekommendera. Vad ska vi köra den här? Ja, vi kör den här. Ska se om vi får upp den då. Okej, här har vi dem. Alltså det ser fantastiskt gott ut. Ja. Can't wait. Ska de här verkligen smaka macaroni and cheese? Jag vet inte. Alltså det här... Varför ska man göra dem annars? Ja, jag vet inte. Alltså, jag tror att som svensk kan det vara svårt att förstå. Alla som känner till amerikansk kultur vet ju hur otroligt, otroligt stort det är med... macaroni and cheese. Alltså det är så mycket större än vad man kan föreställa sig. Så att det är väl det att de rider på den, att det är så himla stort. Precis. Och populärt med mac and cheese. Mm. Ja, vi testar väl då. De doftar ju inte mac and cheese. Alltså jag tycker de smakar fruktigt. Mm. Mm. Det här smakar bara som en fruktig... Chili-godis. Ja, gummy. Ja. Det är ett gott godis. Ja. Jag trodde att de skulle smaka mac and cheese. Ja, men... Det var ju fail. Varför gjorde de den inte som med mac and cheese-smak? Det var ju det som hade varit roligt. Ja, precis. Ja, nej, det där var fail. Mm. Ska vi köra de här japanska... Assorted squid parts. Ja. Men gud, vilka konstiga. Mm. De är i vinäger också, så de har en liten doft på sig. Det är som flingor. Ja. Så jag tar den här också. Assorted squid parts, jag har ingen aning vad det är för någonting. Nej, jag tar från. Liksom några random. Det är lite olika, men jag vet inte riktigt vad det är man får för någonting här. Nej, jag tar en som är lite röd. Jag tar en lite blandad. Ja, lite blandad. Mm. Men vet du vad vi har glömt för någonting? Nej. I varenda lucka nu som vi har gjort, som vi har testat japanskt, då har vi ju glömt att tacka för maten. Och det gör man ju före man äter. Ja. Itadakimasu heter det på japanska. Men de var vinägriga. Ja. Mjälla. Mm. Oj, vad mycket smak det kommer i munnen. Det är nästan så det tåras i ögonen. Mm. Men alltså gillar man sånt här, då tror jag att man tycker att det här var jättegott. Alltså konsistensen var jättebra. Mm. Ja men alltså smaken, och det var liksom bara liksom exploderade i munnen. Ja. Mm.
Ida Dagimasu, som det stavas, det betyder ju för övrigt att man tackar för maten, men man tackar för den som har tillagat maten och den som har ansträngt sig i köket och den som har producerat råvaror och sådär till maträtten som man äter. Ja, väldigt fint kan jag tycka. Mm. Jag måste nog ta lite vatten innan. Ja, jag kan ta lite. Den var ganska potent den där. Ja, det var mycket smak i den där. Mm. Mm. Okej, ska vi ta de här mardröms vitlöken nu då? Mm. De heter Garlic Mania. Ja. Jaha, det är som såna här som en ostkrok, som såna här vad är det de heter, de här heta, ja, det är inte ostkrokar utan det är som någon cheese doodle, någon mindre påse. Ja, precis. Mm, såna. Ja, det luktar vitlök i påsen. Ja, det doftar otroligt mycket vitlök. Nu får vi se hur mycket jag kan äta av det här, jag får väl ont i magen. Itadakimasu. Ja, och smakar extremt, det smakar som att någon har snubblat med vitlökspulverkaret. Ja. Det smakar vitlökspulver. Mycket vitlök här. Ja, men det var inte nej, så farligt. De här är goda. Det är klart, sätter man i sig en påse då. Ja, äter man hela påsen då blir det ju, men äter man bara några stycken så här. Så de är goda? Ja, då absolut att de är goda. Mm. För vitlöksälskaren, då kan man ju rekommendera de här, för de är ju riktigt bra. Mm. Och så är de ju som såna här lite knaprigare puff. Ja, jag försökte se om det var Kolb i det här eller? Det var väldigt bra kvalitet på dem. Ja. Nej, här står märket. Märket är Frito-Lay. Frito-Lay. Mm. Ja, det var dagens lucka. Då ses vi imorgon. Hej då!